Idag så fick jag reda på att Elias har skrivit en låt till mig. Det här är då min reaktion på Elias Basps låt. Nu kör vi! Elias bygger ett hus. För när Elias bygger ett hus som inte är byggt av Benjan. Elias bygger ett hus. Så Elias bygger ett hus. Elias bygger ett hus. Det här var så jävla dåligt. Tror jag vill döda mig själv.